hoppas ni uppskattade förra vloggen, dopet och träningen med Salem. Idag är jag glad och exalterad. Glad för att det är fantastiskt väder igen. Idag är det 17 grader ute, så det är varmare än i förra vloggen. Vad 17 hände? Den var lite fyndig, va? Gulligt litet sår jag har på näsan, va? Men på min YouTube-kanal, där visar vi verkligheten. Jag är exalterad för att jag här kommer en liten prolog till dagens avsnitt. Idag ska jag träna med, ja man kan väl säga, en idol. Han heter Christopher Nober och han tävlar i bodybuilding. Han har en lång meritlista. Bland annat har han kommit trea på VM och tvåa på Olympia Amateur. Han har även vunnit flertalet svenska tävlingar, tror jag. Jag inspireras av hans vilja och mindset. Den här gubben jobbar hårt, riktigt hårt. Inget Svenne Lagom här inte. Jag har lärt känna honom genom mina år på gymmet och genom en kollega. Han har alltid varit snäll mot mig och ödmjuk trots hans bravader, vilket många i fitnessbranschen inte är. Alla får hybris direkt. Men Christopher, han har aldrig spelat över eller så. Fastän han egentligen skulle kunna göra det med tanke på hans prestationer. Fastän vi bara känner varandra ytligt så tar han sig alltid tid till att köta med mig och jag upplever också att han faktiskt bryr sig. För att inte nämna att han låter lilla jag, en no-namer, få följa med på hans gympass. Och ännu sjukare, så här i slutfasen på hans tävlingsdiet. Det är för mig, det är bara så sjukt. Han är ett föredöme för alla atleter inom fitnessbranschen. Han är grym. Vi har kört ett pass ihop innan, rygg. Och idag ska jag hänga med på hans bröst- och tricepspass. Ska bli riktigt kul. Woof! Här har vi han. Idolen. Dags att köra bröst och triceps. Vi ska börja med en bandövning här nu. En bröstmaskin. Christopher vet vad han sysslar med. Självklart är Christopher sponsrad. Här är hans nya aminosyror med smak tropical. Det lär ju vara hur god som helst. Smaktest. Skål! Wow! Godis! Mm.
Så, då var passet över. Det var lite kort om tid, så det blev lite snack och mycket verkstad. Men jag är otroligt tacksam för att han lät mig hänga på ett pass. Det är riktigt fint av han. Men nu ska jag hem och käka. Dags att runda av vloggen, men innan jag gör det så tänker jag visa vad jag ska äta nu efter gymmet. Och det här är mina post-workout gains. Så för hälsan har vi 1100 gram broccoli och 250 gram gul lök. Sen har vi 300 gram nötfärs och även pasta och ris. Sen har vi en hel del buljong också. Det blir en redig bukfylla på det här. Och det där är vad jag äter i princip varje dag. Men inte då när jag spelar in matvraket vräker såklart. Men i alla fall, vilken dag! Ny energi för att det är vår och ny motivation från träningen med Kristoffer. Men nu ska jag käka. Tack för att ni har tittat. Smek till prenumerationsknappen. Smäll till gilla-knappen och smattra gärna dit en kommentar. Det uppskattas. Tjululu!